1364, en termos fylls med 90-gradigt kaffe. Temperaturen kan beräknas sjunka enligt två olika modeller. Modell 1, temperaturen sjunker 8 grader Celsius per timme. Och den andra är temperaturen sjunker 8% per timme. Ställ upp två olika funktioner som visar hur temperaturen i grader beror av hur många timmar x som gått. Undersök och jämför de olika modellerna grafiskt. Okay, ska vi titta? Den första är 90-gradigt ju. Så har vi 90-gradigt. Subtrahera här med. Det blir linjärt den första. 8x då. 8 per timme. Den andra är 90 multiplicerar med. Ska sjunka 8% så det måste vara 0,92 upphöjt till x. Sorry, draw. Vi ser ingenting, så ska vi titta på Windows om vi kan börja med initial då. Så hoppas vi att vi kan se. Nej, det går inte. Zoom. Det är auto. Så om jag kan kanske. De börjar så här. Lite högre kan. Det beror på vilken, var ligger den? Var ligger termosen? Om den ligger ute och det blir, då är minusgrader. Så det finns möjlighet att det blir minus då, som ni ser här. Den fortsätter till negativ. Men den här andra, den exponential, den aldrig blir noll. Så den här, bägge två av den här, vi kan säga att det beror på vilken temperatur finns i omgivningen. Om det är rumstemperatur så den bara funkar tills, kanske vi kan ta, om det är rumstemperatur till exempel 20 då säger vi, eller 25. Draw. Så de kommer bara funka upp hit. Så om vi zoom, det ska vi göra lite mindre. Så den kommer bara att funka så. Till upp till. Så om vi tittar på G-sol då, intersection. Vi har 3. Aha, den vill inte gå. Men vi kan tracea då. Exit. Vi kan tracea istället. Där. Så det kan hända att den är där. 8,6 då. Timmar. När det är 25 grader. Och om vi kan tracea där också. Kanske där. De träffas där. 17 kanske. 17 timmar, det blir 25 grader. Så det beror på, som sagt. Och ja. Jag kan säga om det är linjärt kanske tar lite fortare att bli kallt. Men om det är exponentiellt så det tar lite längre tid att bli kallt. Det kanske kan vi avgöra där också. Och som sagt, om det är minusgrader ute så det är bättre att tänka på linjär. Därför den här exponentiell aldrig går lika med 0, är lika med 0. Den hela tiden. Den närmar sig 0 men aldrig blir 0. Så den är begränsad när det är minusgrader ute. Så det beror på. Okej. Okay.